Först bara få balansen liksom. Hur känns det nu då? Det känns. En minut har gått, typ nu. Ja, jag ska försöka klara två då. Se till när det gått annat rätt. En och 31. En och 53. Kom igen nu, Hanlin. Kan inte vika ner på 2 minuter. Nu. 2.02, 2.03. Och där. Känns det? Jo, det börjar.
Lugnt. Tre minuter. Va? Tre minuter. Yes. Nice. Det var nog för... Vilken är man? Är den svarta eller? Va? Är den man stannar med eller? Ja.